Kijk, kostnaden, ik kroon er host drie olika företag A, B och C, beror av antalet timmar X enligt A, B och C där då. Så ska vi ha hela tiden igen där, I är lika med KX, addera med M. Och I A där nu då, K är lutning, det betyder att den kan vara spikrak eller inte, eller det dalar lite. Så när den går upp så, det betyder att den ökar. Och när den ser ut så, den minskar. Så vi ska titta här. Vilken av de tre har den största timavgiften? Så om man tittar på lutningen, alltså du ska betala varje timme. Den har 300, den har 500, den har 300. Det måste vara B som har det största, som är 500. B. Vilka av företagen har samma fasta avgift? Så ska vi titta på fasta avgiften och då. Det betyder vårt M istället. Så har vi utan X den 500 där, 400 där, 400 där. Så frågan vilka av företagen har samma fasta avgift? Det måste vara B och C. Och sen har vi C. Vilka har samma avgift per timme? Vi ska titta igen vårt K. Då har vi A och C. Och sen D. Tänk dig att linje B ritas i ett koordinatsystem. Bestäm K och M för linje B. Så har vårt K för linje B. Så har vi 500. Alltså den som är X. Och sen den utan X är 400.